Nej men tjena godingar, shalom, kul att se er igen. Idag så är det söndag och jag missade typ att göra en vlogg igår eftersom jag kom hem väldigt väldigt sent och jag ska förklara varför. Men först, min dag igår såg ut som så att jag vaknade hyfsat sent och grejade lite, var här hemma, typ läste vissa grejer, surfade på internet. Gjorde inte jättemycket vettigt faktiskt, vad jag kommer ihåg. Mitt minne har typ, ja, jag kommer inte ihåg så jättemycket vad jag gjorde igår. Men när klockan var typ 3 och jag hade käkat lunch och allt sånt, så körde jag med morfar och övningskörde lite, vilket var kul. Sen så drog jag till min goda vän Mikael på eftermiddagen klockan 4 igår. Det var alltså lördag igår, uppenbarligen, för det är söndag idag. Så jag var hos Mikael och han har en, eller han hade en sån här typ avslutningsfest eller vad man ska säga, eftersom han åker till Bethel, en bibelskola eller en kyrka egentligen i Kalifornien, Redding, California i USA. Så han hade typ en hejdåfest igår eller vad man ska säga. Så det var ganska många som var där. Vidare så, ja, det var faktiskt ganska härligt, eller var väldigt härligt att få vara där och träffa många goda vänner. Det var många som jag kände och har känt tidigare men inte träffat så mycket. Så det var kul och fick bygga kontakter där och träffa människor som älskar Gud och som vill att känna Herren. Så det var härligt. Ursäkta att jag är lite trött idag, som sagt, så somnade jag ganska sent. Så jag var hos Mikael då och pratade med mycket folk och checkade och fikade och allt vad det innebär. Och sen hade vi en härlig stund tillsammans där vi lovsjöng Gud och prisade honom och lyfte upp hans namn. Och ja, det var väldigt härligt. Det var extremt starkt och Gud fick verkligen tala till människor och inte minst till Mikael då, som åker iväg snart. Så hans plan lyfter om knappt 2 veckor. Jag åker inte än till England på ett tag och 2 oktober som sagt. Så jag är kvar i Sverige lite till. Men sen så satt vi upp och snackade spännande grejer. Vi snackade om församling och vad församlingen är och församlingens roll och hur man ska bygga församling på ett effektivt sätt. Och vi kom fram till det att det viktigaste är att vi tränar lärjungar så som Jesus har kallat oss till. Att vi gör det han gjorde. Och då kan det se ut på olika sätt, men det viktigaste är att vi tränar lärjungar. Träna människor som följer Jesus. För vi vet att tro och tro på Jesus Kristus, det handlar om att följa Jesus. Att trofast följa Jesus. Vi måste komma in i trons lydnad som skriften talar om. Att lyda Kristus. Samtidigt som vi får, som Mikael, lyssna på en predikan av Mikael idag faktiskt. Han predikade i Korskyrkan. Där han benämnde just det att komma in i trons vila. Så likaväl som det är viktigt att komma in i trons lydnad, att lyda vad Bibeln säger, att lyda vad Jesus säger, så är det också en vila att komma in i, eftersom vi kommer in i Kristus. Vi får tillgång till all den kraft som han har. Han ger oss kraften, han ger oss energin och han får verka genom oss. Och därför kan vi vila. Även fast vi är i full verksamhet och gör massa grejer för Gud, så får det vara han som förser oss med kraften och han som gör det genom oss. Och därför kan man ha både alltså man är lydig tron, men man också vilar, man är vilande i tron. Så det var också en extremt bra predikan idag. Men nu ska vi inte hoppa händelserna i förväg här riktigt. I alla fall, vi snackade om församling ganska länge igår kväll. Och det blev väldigt sent, typ 1-2. Ja, jag kom nog hem kanske mellan 1 och halv 2. Jag cyklade hem mitt i natten, en stor omväg typ, men jag har kommit över det. Nej, men det är härligt, det är alltid underbart att cykla oavsett i vilket väder. Sen sov jag då några timmar och sen gick jag upp lite efter 7, för jag hade projektorn i vår församling i BKC. Så jag bad en stund och cyklade bort till BKC. Sen så var jag där och lyssnade på en bra predikan av Samuel Teglund, som handlade om att Gud ser oss, Gud ser mig.
i vardagen, och han förser mig med kraft där jag är, och vi kan verkligen lita på honom. Och sen så skyndade jag mig till Mikaels predikan i Korskyrkan då, och fick höra nästan hela predikan. Om att komma in i trons vila och komma in i det här utflödet som Gud vill att vi ska ha. Att vi ska både ha ett inflöde från Gud, där han talar till oss, där vi får tala med honom. Men också att vi får vara en välsignelse för andra människor. Och sen nu precis har jag varit och käkat tillsammans med dem på Jensens Böffhaus. Eller ett gäng från Korskyrkan då. Typ 7 grabbar eller någonting. Vad vi nu var. Så det var riktigt god mat och riktigt gott umgänge. Och vi snackade om massa spännande grejer och hade uppbyggliga samtal. Sen cyklade jag hem och nu är jag här. Och nu så om en halvtimme ungefär, eller om typ 10 minuter, så ska jag dra till ett ställe som heter Sjöbonäs. Som är min favoritplats här i Boråstrakten, och min favoritplats på jorden egentligen. Det var där jag blev andedöpt, det var där som jag har fått knyta vänskapsrelationer för livet. Det är där som jag har fått träffa nya vänner och gamla vänner. Och ja, jag är delvis uppvuxen där typ. Det har varit så de senaste åren jag har varit där. Så det är en underbar plats. Ni kanske, förhoppningsvis kommer ni få se lite footage därifrån. Jag ska försöka filma, men jag kanske inte kommer lägga ut varje dag som jag har gjort nu. Men vi får se hur mycket jag hinner. Så jag kommer vara på läger till fredag. Jag kommer hem på fredag. Och kommer ha en underbar vecka med ganska lite internetuppkoppling. Så vi får se om vi ses under veckan. Men ja, det är det som jag kommer hålla på med nu. Vi kommer ha härliga samlingar, gudsmöten, och jag tror, jag har en hög förväntan på vad Gud kan göra på det här läget. Så jag ser fram emot det här läget väldigt mycket. Så nu ska jag dra. Min kompis Peter kommer att hämta mig. Så tills vidare, shalom. Lev i Guds frid. Och låt Guds nåd bara uppfylla dig mer och mer. Gud välsigna dig.